Hejsan! Välkomna till ett nytt program av Nyheter för SFI. Vi är i vecka 21 och det är i slutet av maj. Jag läser idag faktiskt 4 nyheter, men en är väldigt kort och det är bara en viktig information som jag tycker alla som söker jobb ska veta den här informationen. Men jag väljer intressanta, roliga, spännande och viktiga nyheter för alla oss som bor i Sverige. Och nu har jag ändrat lite att jag har en ordlista till varje nyhet som vanligt och jag läser varje nyhet 2 gånger, men jag sammanfattar inte nyheten. Istället så finns det frågor till varje nyhet så att ni kan träna er hörförståelse men också ert minne. Alltså vilken information ni kommer ihåg. Jag får ofta frågan på mina lektioner: kan vi ha mer hörförståelse? Vi behöver träna på att lyssna. Så därför finns det bästa nu. Ni kan lyssna på nyheter och samtidigt träna er hörförståelse och svara på frågor. Glöm inte att det finns undertexter på svenska och på många andra språk så att ni kan följa med i nyheterna lättare. Okej, nog om det. Vi börjar med första nyheten. Och detta är bara ett information att här finns jobben. Och just nu inom vård så finns det många jobb. Alltså det är lätt att få jobb om man utbildar sig till sjuksköterska, undersköterska, personlig assistent eller vårdbiträde. Och det är statistik, information från Arbetsförmedlingen. Så om ni funderar på vad ni ska studera eller vad ni vill jobba med, så här inom vården finns det garanterat jobb. Men mitt tips är att prata med er studie- och yrkesvägledare och få mer information. Nu har vi kommit till vår första nyhet. Innan jag läser går vi igenom ordlistan. Över och under, det är en preposition, och i texten så pratar de om över en speciell ålder och under en speciell ålder. Jag är över 40 år gammal nu. Jag är 42, så jag är över 40 år. Att bli förälder, man blir förälder när ens barn föds. Och då heter det att man får barn, man föder barn. Ja, såklart, det är kvinnor som föder barn, men pappor får ju barnen. Och också mammor och pappor kan säga att vi fick vår son för 3 månader sedan. Vår son föddes för 3 månader sedan. Vi blev föräldrar för 3 månader sedan. Vi har ordningstal som är viktigt att ni kan. Dels när det är datum, men också när man till exempel i en tävling första plats, andra plats, tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde, där står åttonde, men åttonde. Jag har alltid något stavfel i mina presentationer.
förlåt för det, men det ska vara åttonde, nionde och tionde. Det är ordningstal. Sen finns det 11:e, 12:e och så vidare också. Det är bra att lära sig upp till 30 eller 31. Ett folk, och det kan ju vara ett folk från olika länder, men i texten betyder folk allmänt, alltså människor, alla vi, folk. Vi, alla människor som bor i landet, folk. Vi har adjektivet ung, vi kan komparera adjektiv, alltså vi har ung, 15 år, yngre, 12 år, yngst av alla, 5 år. Och på andra hållet blir det gammal, äldre, äldst. Vi kan också komparera många, fler, flest. Så många när vi kan räkna, mycket när vi inte kan räkna. Vi har få, färre, färskt. Färskt används nog aldrig, har jag aldrig sett. Jag kunde inte ens det. Jag var tvungen att kolla i Svenska Akademins ordlista. Så få, färre, färskt. Lite, mindre, minst. Sen har vi i snitt. När vi säger i snitt så menar vi att vi har tagit flera tal och lagt ihop dem och sedan delat summan med antalet tal för att få ett medelvärde. Ett genomsnittligt värde. I snitt, i genomsnitt. Det är en förkortning av i genomsnitt. Så om 3 personer, en person har 5 kronor, den andra har 7 kronor, den andra 9 kronor. Så räknar vi ut genomsnittet genom att lägga ihop alla pengar. 5 plus 7 plus 9, det är 21 kronor. Sen delar vi 21 kronor med 3 personer. Och då blir det 7 kronor. Så varje person har i snitt 7 kronor i genomsnitt. Till sist har vi en siffra. En siffra, det är en symbol som används för att skriva tal. Och det finns 10 grundläggande siffror. Vi har 0, en 1, en 2, en 3, en 4, en 5, en 6, en 7, en 8, en 9. Sen finns det inte fler siffror. Vi bygger olika tal med hjälp av de här siffrorna. Okej, vi har kommit fram till nyheten. Jag läser 2 gånger. En gång sakta, en gång normalt tempo. Ni ska försöka spara informationen. Om ni vill kan ni lyssna många gånger. Försöka anteckna precis som ni gör på en lektion. Äldre föräldrar i Sverige. Många kvinnor och män i Sverige är över 30 år när de blir föräldrar första gången. Det visar en undersökning från myndigheten SCB. SCB är en myndighet som kontrollerar statistik för att se olika trender. För 20 år sedan var kvinnor och män ofta flera år yngre än så när de fick sitt första barn. Men hur gamla folk är när de får barn är olika i olika delar av landet, i olika platser av Sverige. I Lidingö kommun i Stockholm, nära Stockholm, rik kommun, är många kvinnor över 32 år när de får sitt första barn. Det är äldst i landet. Kvinnorna i Lidingö är äldst i landet när de får sitt första barn. I Bromölla kommun, som ligger i Skåne, är många kvinnor under 27 år när de får sitt första barn. Det är yngst i hela landet. Dessutom föds det färre barn i Sverige. Kvinnor föder nu i snitt
1,5 barn var. Det är den lägsta siffran någonsin i Sverige. Men i en del kommuner är det vanligare med fler barn. I Mullsjö kommun i Västergötland och i Malå kommun i Västerbotten föder många kvinnor fler än 2 barn. I Essunga kommun i Västergötland är det inte så. Där föder många kvinnor sällan fler än 1 barn. Jag läser nyheten en gång till. Äldre föräldrar i Sverige. Många kvinnor och män i Sverige är över 30 år när de blir föräldrar första gången. Det visar en undersökning från myndigheten SCB. För 20 år sedan var kvinnor och män ofta flera år yngre än så när de fick sitt första barn. Men hur gamla folk är när de får barn är olika i olika delar av landet. I Lidingö kommun nära Stockholm är många kvinnor över 32 år när de får sitt första barn. Det är äldst i landet. I Bromölla kommun i Skåne är många kvinnor under 27 år när de får sitt första barn. Det är yngst i landet. Dessutom föds det färre barn i Sverige. Kvinnor föder nu i snitt 1,5 eller 1,5 barn var. Det är den lägsta siffran någonsin i Sverige. Men i en del kommuner är det vanligare med fler barn. I Mullsjö kommun i Västergötland och i Malå kommun i Västerbotten föder många kvinnor fler än 2 barn. I Essunga kommun i Västergötland är det inte så. Där föder många kvinnor sällan fler än 1 barn. Nu kommer vi till frågorna och nu är det bra om ni tittar på frågan och pausar och svarar på första frågan. Vad visar undersökningen från SCB, den här nya undersökningen? Vad visar den? Och vad visade undersökningen som man gjorde för 20 år sedan? Och nummer 3, i vilken kommun är kvinnorna äldst när de får första barnet? Och hur gamla är de där när de får sitt första barn? Nummer 4. I vilken kommun är kvinnorna yngst när de får sitt första barn? Och hur gamla är de? Sista frågan. Hur många barn föder kvinnor i snitt i Sverige nu idag? Pausa filmen och svara på frågorna. Försök att svara på frågorna med hel mening. Alltså det ska vara ett subjekt, ett verb, oftast kan det vara en huvudsats och en bisats. Så inte bara ja, nej, Skåne, utan skriv till exempel på första, vad visar undersökningen från SCB? Då skriver ni, undersökningen visar att, och så svaret. Okej, nu tittar vi på rätt svar tillsammans. Så nu har ni pausat och skrivit era svar. Då går vi igenom rätt svar. Undersökningen visar att många män och kvinnor är över 30 år när de får sitt första barn i Sverige. Vad visade undersökningen som man gjorde för 20 år sedan? Undersökningen visade att många män och kvinnor var under 30 år när de fick sitt första barn. Och till och med många år under 30 när de fick sitt första barn. Så det betyder att vi svenskar, vi blir äldre och äldre när vi får vårt första barn. I vilken kommun är kvinnorna äldst när de får första barnet och hur gamla är de? I Lidingö är många kvinnor över 32 år när de får sitt första barn. Och i vilken kommun är kvinnorna yngst? Och hur gamla är de? Kommunen i Bromölla, som ligger i Skåne, är många kvinnor under 27 år när de får sitt första barn.
Och sista frågan. Kvinnor i Sverige föder i snitt 1,5 barn. Bra! Hur kändes detta? Är detta ett bra sätt att träna hörförståelse? Skriv gärna vad ni tycker. Detta är första nyheten. Vi har några nyheter till. Så vi går vidare till nästa nyhet. Nästa rubrik på nyheten heter populärt med schack. Och vi ska först titta på ordlistan. Så vårt första ord är populärt. Det är ett adjektiv. Det beskriver något som många människor tycker om eller använder. Ett schackspel som ni ser på bilden här ovanför, det är ett spel. Man brukar säga att det är ett brädspel för att man spelar schack på ett bräde. Alltså planen där man ställer schackpjäserna på, det är ett bräde, det är ett brädspel. En ökning, substantiv, öka är verb. Det är när något ökar i storlek, blir större eller mängden ökar med fler och fler. Värdet ökar, graden ökar. Det är olika ökningar. Och samma en minskning, det betyder substantiv, minska, verb. När något minskar i storlek, mängd, värde eller grad. Minska, öka. En medlem är en individ, en person som ingår i en grupp eller en organisation eller en förening. Är ni medlemmar i någon organisation eller förening eller grupp? Jag är ju till exempel medlem i Nordic Wellness. Det är ett gym där jag betalar en medlemsavgift för att styrketräna varje månad. Så jag är medlem där. En ungdom är en person som är i åldern precis mellan barn och vuxen. Det är svårt att säga exakt åldern, men någonstans mellan 13 år och 19 år. Det är en period i livet när man inte längre är ett barn, men man är inte heller helt vuxen än. Under ungdomstiden brukar man gå i skolan och upptäcka nya saker om sig själv och världen runt omkring. Man kan också ha olika intressen och hobbyer som man gillar att ägna sig åt. Det är en spännande tid när man växer och utvecklas både fysiskt och mentalt. Fysiskt är kroppen, mentalt är hjärnan. Man utvecklas. En tv-serie är en serie av avsnitt som visas på tv. En film, det är bara en lång film, men en serie kan vara till exempel 10 avsnitt. Varje avsnitt är 1 timme. En tävling är en händelse där människor eller grupper tävlar mot varandra för att vinna ett pris eller ett erkännande. Och i en tävling brukar det oftast vara en final. En final är den sista och avgörande matchen, tävlingen eller händelsen inom en serie av evenemang eller tävlingar. Det är där de bästa deltagarna eller de bästa laget från tidigare omgångar möts för att avgöra vem som blir den slutliga vinnaren eller mästaren. Det var ordlistan. Här kommer nyheten. Populärt med schack. Det är populärt med schack i Sverige. Många vill spela. Förra året var det en stor ökning av medlemmar i föreningen Sveriges Schackförbund. Nu är det 43 000 personer som är med där. Ökningen är störst bland ungdomar och barn. Det är flera saker som har gjort schack populärt. En sak är tv-serien som heter The Queen's Gambit. Det är engelska. The Queen, det är drottningen, och en av de här pjäserna
på bilden här, det är en kung och en drottning. Så det är drottning på engelska, queen. Några andra saker är tävlingar på internet och att skolor använder schack i lektionerna. Och att det är tävlingar i schack i skolor. Det skriver nyhetsbyrån TT. Den största tävlingen för skolor heter Schackfyran. Det är för elever i klass 4. Snart är det dags för årets 2 finaler i Schackfyran. Den första finalen är i Helsingborg den 18 maj. Den andra finalen är i Uppsala den 26 maj. Ja, jag läser en gång till. Populärt med schack. Det är populärt med schack i Sverige. Många vill spela. Förra året var det en stor ökning av medlemmar i föreningen Sveriges fackförbund. Nu är det 43 000 personer som är med där. Ökningen är störst bland barn och ungdomar. Det är flera saker som har gjort att schack blivit populärt. En sak är tv-serien The Queen's Gambit. Några andra saker är tävlingar på internet, att skolor använder schack i lektionerna och tävlingar i schack i skolor. Det skriver nyhetsbyrån TT. Den största tävlingen för skolor heter Schackfyran. Den är för elever i klass 4. Snart är det dags för årets 2 finaler i Schackfyran. Den första finalen är i Helsingborg den 18 maj och den andra finalen är i Uppsala den 26 maj. Okej, då har vi kommit fram till frågorna. Så här kommer första frågan. Vilket brädspel har blivit väldigt populärt i Sverige? Svara på den. Nästa fråga. Hur många medlemmar har Sveriges schackförbund nu? Nummer 3. Nämn 3 saker som har gjort att schack har blivit så populärt. Jag tror att i tidningsartikeln är det 4 olika, men nämn 3 saker som har gjort att schack har blivit så populärt. Och nummer 4. Vad heter den största schacktävlingen för skolor i Sverige? Pausa videon. Gå tillbaka och lyssna på nyheten en gång till om du behöver. Anteckna svaren. Svara med hel mening. Och när du är klar, ja, då fortsätter vi med rätt svar. Okej. Är ni redo? Vi tittar på första svaret. Brädspelet schack. Brädspelet heter schack. Eller schack har blivit väldigt populärt i Sverige. Hur många medlemmar? Sveriges fackförbund har 43 000 medlemmar nu. Nämn 3 saker som har gjort att schack har blivit så populärt. Till exempel, tv-serien The Queen's Gambit har gjort det populärt. Tävlingar på internet. Och att många skolor använder schack i undervisningen. Och också att det finns många tävlingar, eller vad var det nu? Det var en till som jag glömde. Ja, ni får rätt för ni har skrivit den andra också. Och nummer 4, vad heter schacktävlingen? Den heter Schackfyran. Så nu går vi vidare till sista nyheten. Och vi börjar med ordlistan. Vi har den heter Mors dag, mammas dag. Mor är ett gammalt ord för mamma. Så mammas dag, mors dag. En bukett blommor har ni på första bilden. Vi har ett smycke. Ett smycke kan vara örhängen, halsband, armband, ring. Det finns olika smycken. Och
Den sista bilden visar en teckning som barn har ritat eller målat i skolan. En gåva är samma som en present. Personlig, det är något som är unikt eller speciellt för en person. En personlig gåva till exempel. Överraska, när man överraskar någon, det betyder att man gör något oväntat eller att ge någon en oplanerad glädje eller chock. Man överraskar utan att den andra personen vet någonting. En omtanke eller en hälsning kan vara ett meddelande för att visa att du bryr dig om den andra personen. Det är ett sätt att skapa en positiv interaktion och visa vänlighet och omtanke mot andra människor. Uttrycka betyder att du visar, förmedlar något, alltså känslor, du uttrycker att du älskar någon genom att säga det, eller handling, att du visar att du älskar personen genom vad du gör för personen. Och kärlek, det är den finaste känslan, det är en stark känsla av tillgivenhet, ömhet och omtanke mot någon annan. En uppskattning, man visar uppskattning, man visar att man är tacksam, att man värderar något eller man värderar någon, att du är viktig för mig och då visar jag för den personen, då visar jag uppskattning att den personen är viktig. Vi har ett erbjudande, oftast i affärer finns det ett avtal eller en produkt eller en tjänst som man säljs nu till ett speciellt pris. Ett erbjudande, om du köper 3 kaffepaket så får du ett 4:e kaffepaket på köpet till exempel. Olika affärer har olika erbjudanden. Och sen sista har vi att känna sig speciell. Och det betyder att man upplever en känsla av unikhet och betydelse. Att man känner sig speciell, uppskattad och omtyckt. Vi läser nyheten nu 2 gånger. Vi firar mors dag. På söndag den 26 maj är det mors dag. Då firar vi våra mammor. I Sverige brukar vi fira våra mammor på lite olika sätt. Exempelvis är det vanligt att ge dem en bukett av deras favoritblommor. En present som ett smycke, parfym eller någon personlig gåva. Många barn överraskar sin mamma med frukost på sängen. Ibland går familjer ut och äter på en trevlig restaurang eller lagar de lite extra god middag. Det är också vanligt att ge ett kort med en personlig hälsning för att uttrycka sin kärlek och uppskattning till sin mamma. Eller att barn ritar en teckning. Många butiker och affärer har specialerbjudanden eller kampanjer för mors dag. Mors dag i Sverige handlar om att visa uppskattning och kärlek till mammor och att göra något extra för att de ska känna sig speciella. En gång till. På söndag den 26 maj är det mors dag, då firar vi våra mammor. I Sverige brukar vi fira våra mammor på lite olika sätt. Exempelvis är det vanligt att ge dem en bukett av deras favoritblommor, eller en present som ett smycke, parfym eller någon personlig gåva. Många barn överraskar sin mamma med frukost på sängen.
Ibland går familjer ut och äter på en trevlig restaurang eller lagar de lite extra god middag. Det är också vanligt att ge ett kort med en personlig hälsning för att uttrycka sin kärlek och uppskattning, eller att barn ritar en teckning. Många butiker och affärer har specialerbjudanden eller kampanjer för Mors dag. Mors dag i Sverige handlar om att visa uppskattning och kärlek till mammor och att göra något extra för att de ska känna sig speciella. Vi går till frågorna. Första frågan. När firar vi Mors dag 2024? Nämn 3 sätt hur vi brukar fira mammor här i Sverige. Det var de 2 frågorna. Pausa videon, skriv svaren med hel mening. Om du behöver, gå tillbaka och lyssna på nyheten en gång till. Okej. Är ni klara? Då tittar vi på svaren tillsammans. När firar vi Mors dag? Vi firar Mors dag den 26 maj på söndag. Nu på söndag. Nämn 3 sätt hur vi brukar fira mammor här i Sverige. Vi köper en bukett blommor eller parfym eller ett smycke. Vi kan överraska med frukost på sängen. Vi kan ge ett kort med en personlig hälsning. Vi kan gå ut och äta på en restaurang eller laga någon god middag eller rita en teckning. Det var allt. Det var väldigt långa nyheter. Men jag hoppas att den här nya formen med frågor gör att ni är mer aktiva istället bara för att sitta passivt och lyssna. Skriv vad ni tycker. Tack för idag. Vi ses i nästa lektion. Ciao!